Psykisk ohälsa bland unga är en av våra största samhällsutmaningar. Skolan är en del av problematiken, men också en viktig del av lösningen. Därför har vi samlats här idag för ett viktigt samtal om hur vi ska få psykisk hälsa på schemat. Vi måste lära oss mer om hur främjar vi hälsa. Det är mycket diskussioner idag om psykisk ohälsa och jag har hört ungdomar som säger att de kan mer om psykiska sjukdomar än om hur man främjar hälsa. Det är precis så vi har utformat vår utbildning. Det är evidensbaserat, det handlar om förebyggande insatser. Det är inte särskilt komplicerat för en lärare att genomföra den. För det är också grundläggande saker egentligen som tas upp i utbildningen som kan få en ungdom att må bra under sin tonårstid och rusta sig för vuxenlivet. Idag har vi haft ett jätteintressant samtal om barn och ungas hälsa och ohälsa. Oroande att det är många som mår dåligt, men också hoppfullt att det är många som vill göra någonting åt det. Men jag tycker att det har varit ett väldigt givande samtal där vi både har lyssnat på varandra. Där vi också fått blivit konkreta kring ett par frågor. Vi behöver ha en skola som på ett annat sätt verkligen främjar ett gott mående där barn och unga får en möjlighet att kunna växa, kunna nå sina skolresultat. Men också där man öppnar upp för samtal kring livets stora frågor. Det som inte alltid är lätt i livet. Det jag kommer ta med mig härifrån är att ta med och fortsätta jobba för att barn och unga ska kunna uttrycka hur de mår, hur de känner och att vi vuxna ska bli bättre på att lyssna. Det jag tog med mig, det var flera initierade kommentarer och erfarenheter från andra intressenter som är värdefullt i mitt arbete i riksdagen. Jag ska fundera på hur jag kan bidra på olika sätt när det gäller både skola och lärarutbildning bland annat. Det är viktigt att ungas hälsa hamnar på skolschemat för att det ska finnas utrymme att prata om de här frågorna. Det är någonting som elever verkligen efterfrågar och jag tycker att vi ska lyssna på det för deras hälsas skull. Vi vet att ungdomarna vill ha det här. De vill ha psykisk hälsa på schemat. Då är det vårt ansvar att diskutera hur vi gör det.